Ej, og ryster helt. Har du tagit en sån? Nu hinner du bara skriva på skivorna. Ja. Ett till. Ej, hvor er ryst. Tycker du om de nya låtarna? Ta den. Tack för att du kom. Tja! Är det bra med dig? Ja, kan du huske os? Når jeg viser... Ja, fan där! Just det. Shit, ni är här. Ja. Cool. Förstår ni vad jag säger på svenska? Ja. Men ni är inte Malmö mycket närmare? Altså, vi bor i Helsingør, Aha, det är jättekul. så vi tog afsted 7:30 i morges for at være heroppe. Kommer ni till Malmö imorgon? Nej, vi kan ikke. Vi kunne ikke, så vi kom herop i stedet for. Okej. Oh my god, Tack så mycket. vil du måske skrive her på? Absolut. Så jag och Jason Danmark. Ej, När var det? Tack för det. Ja. vi har også en gave til dig. Ja, tack så mycket. Jag har käkat såna hela morgonen. All right. Tak. Den var din, eller hur? Så. Kommer ni på turnén? Ja. Både i Helsingborg og i Malmø. Båda två? Grymt. Då får vi sådär. Vi ser, ha det godt.